Tjena fan, hej, Jonsson här. And today we're going to show my new ride. Vi har Leo här i garaget, han gömmer sig i hörnet för han vill inte visas på video. Nej, jag skojar. Skämtar bara. Nej, men hur som helst. Det här var 740 som jag köpte i förra videon. Eller jag har köpt och köpt, jag vet inte ens om jag måste betala för den än. Den här ska ju då ut på Classic Car Week, ska bli gött sträck, ska in en D24 igen, Super Turbo. Jag ska bara ta inredningen för den är svart, den är jävligt fräsch. Den har typ inga sprickor någonstans och även fast den ser ut som världens jävla ölvagn nu så är den faktiskt jävligt fin. Det här klistermärket är också jävligt osmakligt, men jag har fått någon grej för fina inredningar då. Liksom alla paneler och allt hela, det saknas en panel där framme vid A-pelaren och sen är det lite sprucket där vid handtaget på förardörren. Men i övrigt är den typ helt mint condition. Den har ingen innertak, men jag ska ändå byta det i min också. Jag ska plocka typ allt från den här då. Så ja, det är ungefär det vi ska göra. Jag tror jag ska ta toppen också, lite grejer, vi ser vad som händer. Jag har fått låna min kompis GoPro 3 också, så jag ska ha den på skallen när vi plockar isär den. Helt enkelt, det är bara en reservdelsbil. Jag ska plocka isär den, sälja lite grejer, ta lite grejer till min bil. Ja, min inredning är helt förjävlig, så behöver jag inte ha en ny. Annat än det, har jag inte mycket mer att säga, utan vi börjar plocka isär skiten. Jag filmar inte ens. Leo plockar lös jävla styrskärv och så. Vad gör du? Är det där från Sebaren? Ja, gamla. Ja, mina gamla Sebaren. Fula. Ågat. De kom till användning ändå. Ja. Jag kanske inte skulle skruva av det. Fy fan. Ja, vi satte inte bara tillbaka. Vilken jävla shit show. Hallå. Ja, jag vet inte. Det är bara skriva så. Klar, oj. Prima fin generator. Leos shop shop. Fråga. Aj då. Kan man typ hoppa ner? Den är ju fan sprukt. Sprick i mitten där då. Jag ska visa vad jag har gjort. Hittills, det här filmar jag inte, men jag har tagit lös de här dörrarna, framskärmen, lykta, generator, vad fan heter det här? Tändspol? Nej, jag vet inte, men jag har glömt bort det. Expansionskärl, luftmassemätaren, bakluckan, båda dörrarna här. Jag har inte riktigt börjat med inredningen än, men... Ja, jag har försökt, men den, alltså, det är något fel på den där typ. Den funkar bara ibland. Fuck. Leo håller på att meka styrservo för att se om man kan sätta in den i sin S13. Fan, haggard som fan. Ja, men det kanske går. Ska plocka lös mer grejer. Uppdatering, jag hittade ett sånt här starterpack. Vad fan ska man säga? Som man kickstartar bilar med. Och det är nice. In med kameran långt. Vänta, jag ska zooma in. Kan man... Nej, fan, jag har en batteri eller någonting. Alltså vet du hur äckligt det är på det här golvet? Det ligger vad, vad är det här? Vad är det här? Ja, vad fan är det? Men det är grön. Jaha. Pullerna. Jag vet inte. Ah, nej, alltså det är så jävla kladdigt på det här golvet. Vad har du kappan? Det får ju kappan om det är grön. Vi kommer måste ta penicillinsprutor efter det här. Vi kommer måste... Vad är det där? Är det någon som har pinkat i den? Eller är det apelsinjuicegrogg från D24-ströget? Hej! Mycket! Ja, där var ingen kniv.
Det är en rama julafton. Åh, här verktyg. Åh, en förlängnings... Va? Låg den här där i? Ja. Den här var ju schysst. Jag fick den helt kul och inte bara... Ja, det är mycket pant i alla fall. Jag kan ju känna igen bilen på det. Fan, åka och panta med den här, då blir man ju... Det står Robban här inne. Är den till tändad? Nej, jag låg någon här nere också. Ja, jag såg. Alltså, visst är det äckligt? Jo. Det är en, det är en liten kart, men... En kart, men... Ja. Är det en magnet på? Jag vet inte. Cool. Nej, men jag kan visa det här sen, men det enda som saknades var laddkabeln till den här, annars allt med. Och jag behövde typ en sån, så det var schysst att det hängde med bilen liksom. Ja. Helvete vilket skrot alltså. Är det inte det där tanklocket? Det här är blått. Ett blått tanklock. Alltså Leo, vi måste filma rollers med den här sen. Nej, rollers när vi ska besikta den. Nej, när vi ska besikta den. D24 är snart bäst klar. Nej, men när vi ska dra den till skroten så måste vi filma en sick edit. Mm. Tack också. Du, jag kan skriva ut en violent sticker som vi heder fram också. Kommer bli... Tack, vi tar den här. Ja, ja, du får fan. Du, det är ingen problem. Det är bara du kör. Alexander Åström, om du kollar på det här så tvättade jag ditt verktyg med tvål och vatten så att det inte är någon olja på det. Så döda inte mig, snälla. Jag har inte det här. Panik! Hej du, fan, jag glömde den här. Eller fissar ni mina handskar? Nej. Vad ska jag med den? Det är en matfra. Ja, men det är en sån här. Jaha, men drar man. Men det är jag. Ja, men då får du. Lugn. Mission success. Det såg jävligt bra. Ska ta och visa. Ska vi spara oljefilter då? Nej. Nu har vi tagit loss toppen. Det gick skitbra. Jag blir bara skit eller skit. Så tanken när jag började plocka lös det var ju att... vänta lite. Alla, om du ser på det här, det är lugnt, vi have it under control. Men det är jävla shit show, alltså kolla. Det är fullt med olja och skit här på golvet. Och det luktar fan bajs. Det är grejer överallt. Alltså man ser ju också jävla mycket också som är förstås. Ja. Vad säger Brox? Ja, jag tror. Nej, men filma härifrån istället. Bra den. Brox jävla... Så bara lykta här inne för att fånga på olja. Oh. Vad säger du, Brock? Det är bara att den kommer till användning. Vi har ju en till då. För i övrigt så såg cylinderloppen och kolvarna allt skitfina ut av toppackningen också. Så den ska vi återanvända. På min S13. Vi hittade en corny i bilen. Det stod bäst före 13.03.2019. Jag tror det är lugnt. Det är fan skitlänge kvar. Du kan ju tugga på den där jättelänge. Men vänta, såg inte så jävla smaskig ut. Typ en... Jo, men vadå? Det är en majskål. Låt mig av. Varför fan ser det vid ut? Det ser nice ut. Eller det där är mer som en såhär... Breakfast bar. Alltså jag drick typ väldigt grogg under baken. Men någon måste ju smaka den. Det är inte meningen att den ska vara jättegod, tror jag. Vad är den här? Smaka flingor. Ja, jag tror att det är meningen att det ska vara som en liten frukost. Flingor och vd-fuckor. Smaka. Tappa ut den här. Den här kört. Klamydia direkt.
Ja, men den var inte fin. Man vet inte hur den ska smaka egentligen, så det är svårt att säga. Det var inte illa. Ja. Jag inte kanske hittar de med här inne. Mm. Inte varje dag man får frukost på köpet liksom. Tack. Det var det taket. Eller... Ah, det ser lite ut som... Så har jag gjort en epa med innertaket. Jag vet inte vad gott. Nu har vi tagit nästan allt ifrån 740. Vi har alla dörrarna, nästan all inredning förutom instrumentpanelen och passagerarsäte. Det här sätet kommer jag söka efter ett nytt eftersom det har revor här och grejer. Det var inte så jäkla fräscht, jag ville ha allt top notch. Vissa paneler hade typ en hårsmån sprickor i sig också, så då kommer jag söka på nya på. Leo hade lite tråkigt här också. Det är skyll på han. Men han spraymålar lite grann av det som är ja, för jävligt helt enkelt. När bilen var ju krockad, för ni som inte förstod det så om ni kan se här. Ja, det fanns som ingen räddning för den. Den stod utanför skroten när jag köpte den. Eller ja, tekniskt sett har jag inte ens köpt den än. Jag vet inte ens om jag behöver betala för den. Men tanken är att jag ska ta i allt sånt här och så får det leva vidare i min 740. Och så får jag en fräsch inredning och så får den här Leifen Destined to the Scrapyard ett nytt liv i alla fall. En transplantation, nya lungor liksom. Eller jag vet inte. Ny hud. Lät fan skumt. Vi kanske ska plocka av lådan också. Instrumentpanelen ska av imorgon. Sen är det väl, ja fan är det nu? Startmotorn kanske. Men Leo stängde huven och nu får vi inte upp den igen. Så jag vet inte fan hur det ska gå, men det kanske löser sig. Sen är det lite små inredning kvar. Mattan är så jätteblöt och äcklig och luktar bira, så jag funderar på att se om man kan köpa en splitterny matta någonstans, kanske på Volvo eller något sånt, eller om någon har en och säljer en fräsch matta. Jag kommer även behöva lite fler svarta detaljer till 740, för det saknas ju lite grejer. Jag vill ha allt så bra som det går liksom. Det ska inte finnas en spricka någonstans, det ska vara rent och snyggt och bra. Men det känns bra, vi fick skitmycket gjort idag, jag vet inte hur mycket vad som varit filmat, men alltså, ja. Som ni ser, det är ju inte så jävla mycket kvar in i bilen liksom. Det är ju mest bara här. Nice 530 topp. Bra grejer att ha. Vi hittade även, jag vet inte hur många vi är uppe i nu, men typ 9 tändare och lite smällare och grejer. Det är kul. Plus en liten crunchy bar för ett litet kvällsfika så här. Men annat än det så har jag väl inte mer att säga för idag. Jag ska ta och åka hem. Ska upp klockan 9 imorgon. Ja, blir jävligt drygt. Men jag tror jag kommer hit imorgon igen. Ja, det blir så. Men nu ska vi ta och fara. Sen somnar jag på plats. Vill ni kika in mig på andra sociala medier så finns jag på Instagram, Snapchat, Facebook. Hela jävla fadrullan. Det är bara att kika här nere. Annat än det. Så Leo skrattar åt det, annat än det. Ifall ni gillade videon så lämna gärna en tumme upp fan. Mer än det jag inte säger för idag. Ni får ha en fortsatt trevlig bra dag. Jag har alltid med er Jonsson, vi ses i nästa video. Hej då. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along.